Yes. På tal om inkludering. Ibland brukar folk skämta när jag ska komma och föreläsa och fråga, har du någon specialkost? Ja, vegetarian, laktosfritt och glutenfritt. Så frågar jag, är det ett test eller tillgänglighetstest? Och här behöver jag inte säga någonting. Veganskt, glutenfritt och laktosfritt. Fantastiskt. Så cred till bakarna. Jag tänkte, vi har två stycken mickisar här på väg. Vad har ni kommit på nu då på pausen? För nu vet jag att ni har stått frenetiskt och bara pratat om det här. Vad förutom det som är på skärmen kan ni komma på kopplat till ojämställdhet, exkludering på olika sätt inom universitetsvärlden och här på SLU? Upp med en hand så får ni en mick. Här är en. Hallå, jag heter Emma. Vi pratade om massa olika saker, men en sak som jag tänkte på var att oftast på föreläsningar och en föreläsare smackar upp massa text på en PowerPoint och bara så här är tyst och så bara, nu ska du läsa det här. Och om man har dyslexi eller liknande så kan det vara svårt att bara hinna med att läsa det under den tiden som de oftast ger. Och det är inte alltid inkluderande. Nej. Och många tänker oftast inte på det heller. Och det är också utifrån syn. Alltså, nu får ni granska mig i sömmarna. Jag har säkert missat det förra gången. Men vi försöker att utbilda våra utbildare oss själva i att allting som är på en skärm på bilden ska pratas om och berättas. Och att vi alltid kollar upp inför. Är det olika saker vi bör tänka på? Är det någon som inte hör eller inte ser? Eller huterit? Så att vi kan anpassa föreläsningen utifrån det. För att annars skulle det vara super exkluderande. Ofta kan du bygga helt på PowerPoint. Vad ser ni på bilden? Jag ser inte bilden. Alltså, det kan bli jättefel. Yes, super. Några fler saker ni har pratat om? Ni bör välja ut en av alla de här tusen ni valt att prata om där ute. Här har vi en. Jo, alltså det som jag inte vet om det existerar, men jag har funderat över mycket. Och vi på vår institution har kört lite tester om. Det är ju, vi anses oss vara reflekterande människor, ofta som forskare, studenter eller så. Men jag undrar i vilken utsträckning vi drivs av implicita associationer. Alltså stereotyper som vi bär med oss och som styr vårt beteende omedvetet i komplexa situationer. Alltså när vi till exempel ska anställa någon eller vi hamnar i en situation där det är svårt att ta snabba beslut, då tror jag vår reptilhjärna på något sätt slår till då och kan göra saker som manifesterar en del strukturer. Det kan handla om anställning av manliga snarare än kvinnliga doktorander eller framförallt seniora forskare och så vidare. Och det vet vi ju, många har ju gått till att ha anonyma utifrån namn och kön och ålder och så vidare. Och Crossing Borders har precis börjat arbeta utifrån Interfem, som är en antirasistisk och feministisk organisation som har en kompetensbaserad rekryteringsmodell som inte jobbar någonting med CV eller personligt brev eller någonting, utan där ska man kolla igenom allt från utlysningen av tjänsten, vad är det egentligen för kompetens vi söker, alltså vad då B-körkort, det råkar alltid hänga med förr i tiden, behövs det för den här tjänsten, varför, vad då motsvarande utbildning, alltså vad är det för utbildning vi pratar om, är det att du ska kunna den här just det här hos oss, du ska vara utbildningssamordnare, vad innebär det? Och då är det 8 stycken frågor som vi har utgått från som ska man svara utifrån på varje fråga. Och sen på intervjun också. Så vi har ingen aning när de kommer på intervjun, när vi kallar, vilka de är. Vi vet bara en mailadress i slutet. Och då är det exakt samma frågor som ska vara intervjun. Kompetensbaserad intervju och sen ska vara arbetsprov. Jag får inte ställa någon extra fråga hos någon. För då börjar man ju, intressant, jag kände du Lasse på Saab alltså. Men du vet, berätta mer om vad du gjorde på Saab. Alltså då börjar de här grejerna komma in och det är det man måste undvika. Och sen så är det arbetsprover där man får visa realiteten på olika saker. Och jag kommer aldrig gå tillbaka till den andra rekryteringen efter vi gjort det här. Men när man väl börjar jobba, då kommer frågan automatiskt i min reptilhjärna, men vad har du pluggat något av? Vart har du jobbat innan? För vi har ingen aning om något vad de har gjort. Utan det handlar bara om att de har kompetens i just det vi söker. Inskolningen går väldigt mycket snabbare när vi börjar med den, kan jag säga. För då är det just kompetensen vi har fått som vi har sökt. Så inte fems metod för att rekrytera brett. Kolla upp den. Vi kör med mick, bara också en inkluderingsgrej. Så alla hör. Här nere.
Ja, bara en kort replik på det där. För just på universitetet anser man just sig att bara rekrytera efter kompetens. Och vi ser ju hur det går. Vi är ju långt ifrån det här 40-60-intervallet. Så det funkar inte så det är jättebra heller. Nej. Och vi försöker ju ändå jobba med det, hur vi kan nå 40-60-intervallet. Vad är det för form av rekrytering då? Vad jobbar man på? Vilket sätt sker rekryteringen här? Är det den ordinarie vägen med CV och personligt brev och anställningsintervju där man kan variera frågorna lite? Ja, alltså just det jag handlägger är ju då högre anställningar, högre akademiska tjänster, eller lektorat och professur. Och där är ju inte ansökningsbrevet så jätteviktigt, men publikation, meritlister och så vidare och så vidare. Pedagogisk kvalificering. Men det spelar ju ändå in liksom andra aspekter. Mer sakkunnig hantering, absolut. Absolut. Det är lätt att säga att det är kompetensbaserat. Jag tänker att även om den vi använder, jag hoppas att vi fortsätter att grotta i den rekryteringen, för jag tror inte den är 100% heller. Liksom. Vi måste fortsätta fundera över vad är egentligen vi söker och hur finner vi det. Något annat ni pratar om? Nu försvann min skärm här nere. Försvann den där bak också? Japp, så. Jag var i Lund och hälsade på en kompis som har varit mycket engagerad i kåren, och han jobbar väldigt mycket med jämställdhet och med inkludering nu för tiden. Och då frågade jag, men hur var det då när du gick i kåren? Jag har ju hört i Lund att det har varit massa sexistiska sånger och sådana saker. Så han bara, nej, jag vet inte riktigt. Det var ju någon, vad var den hette? Det var melodin med vikingen. Hur gick det nu igen? Ja, men då googlade jag upp det. Han sa, det var inte så farlig. Det här handlar... Alltså den här texten som alla har suttit och sjungit, och inklusive han, I met a whore in the park one day, I put my hand upon her tit, I put my hand upon her twat, I put my dick in her mouth, and now she lies in a wooden box. I dig her up every day, now and then. Now this little rugger, he went to hell. Now, det är liksom, he fucked the devil, his wives as well. Och det här är ju alltid så då att någon måste gå ut. Och det här är helt absurt att 2013 så gick Johanna 23 ut och sa så här, det här är inte okej, vi kan inte ha de här sångerna på vårt universitet. Vi ska vara intellektuella människor, liksom. Vad håller vi på med? Vi kan inte sjunga om att vi ska liksom våldta kvinnor och ha sex med lik, liksom. Vad är det här? Och fick ett extremt motstånd mot sig också. Och nu vet jag att här, man har också i er sångbok också texter som är jätteuråldriga, som nu håller på att revideras och göras nytt. Och det är så jäkla viktigt. Men om vi bara ser att vi har liksom kunnat ha såna här texter fram till 2013 och fram till 2015, så har vi, och det är ju en tydlig och enkel och synlig grej liksom, som alla är med och sjunger med liksom. Och som han då sa, nej, jag har inte reagerat på det. Jag har inte tänkt på det. För man kommer in i någon typ av masspsykos nästan, funderar jag efter. Vad är det som händer att vi inte reagerar på det här och sjunger med? Det är bara ett exempel av alla de här sångerna. Men det är också någon typ av, liksom, vi kan vara ett resultat, och vi kan se att kan det finnas, så kan det finnas så mycket annat också. Det här är alltså utifrån ett nyhetsreportage, jag kommer inte ihåg om det var i Metro. Hora får skylla sig själva om du blir mördade. Det budskapet sjunger studentföreningar i Lund när det festar, skriver studenttidningen Lundagård. Jag hörde den på sittning i höstas, jag blev otroligt arg, säger Johanna. Och min kompis sa till mig att jo, men jag vet ju att det var två personer som vägrade sjunga med. Och ja, jag tyckte bara att det var lite konstigt. Släpp loss liksom. Och såna här liksom, tankar och känslor. Olika citat jag fått från kompisar som har sagt saker inom K-verksamhet runt om i Sverige. Det skulle vara skönt om vi slutade prata om minoriteter på ett nedvärderande sätt. Hade hen uttryckt. Oh, nu kommer PK-polisen igen. Skulle vi kunna göra något som inte inkluderar alkohol så alla kan vara med? Men vadå? Det är frivilligt att vara med. Haha, så bögigt. Ja, jag är bög. Retorik. Hur vi pratar om saker och ting. Hur vi bemöter människor som fick lyfta de här sakerna. Betyder allt. Nu ska ni få en liten övning. Det här är från RFSL Ungdoms metodbok som heter Bryt. Så jag vill att ni pratar med den som sitter bredvid er. Har alla någon, om vi kör två och två? Annars får ni köra in trea på något sätt där.
Nej, ni två kanske kan köra med varandra, ni två. Alltså så, så att det blir. Se till så att ingen är själv. Här bak kanske ni kan vara. Och så ska ni börja med att säga till er granne. Alice, skulle du vilja vara med och visa mig vad det här är? Det här är Alice, min fantastiska praktikant. Då kommer jag först börja kommentera någonting som jag ser. Hej, jag vill bara säga att jag ser att du har långt brunt hår. Och jag vill bara säga att jag tycker att det är helt okej. Och då ska du säga tack. Tack. Ja. Börja göra det. Kommentera någonting på den som sitter bredvid. Och den ska säga tack. Och så gör ni vice versa. Så du kan kommentera något på mig. Jag ser att du har bruna ögon. Och jag tolererar dig. Jag tycker att det är helt okej. Jag tycker att det är helt okej. Ja. Tack. Mm. Super. Gör det mot varandra. Bra. Tack. Eller du kan vara med i fri. Du kan göra med henne nu. Så kan du... Mm. Ni också där på kameran. Är den här med nu? På. Härligt Skara, jag glömmer bort det lite. Men det är super att ni är med, jag såg att ni gjorde övningen. Vi fortsätter den. Vill du komma upp igen? Okej, okay, när ni gjort det, då ska ni fortsätta. Då ska jag säga, hej, jag ser att du har långt brunt hår. Och så jag måste bara säga att jag tycker det är helt okej. Okay. Alltså, jag känner ju liksom tre andra, alltså min mosters dotter. Alltså min kusin har också långt brunt hår. Och jag såg ju i någon ny tidning, modetidning, där hade det också en person långt brunt hår. Så att jag vill bara säga till dig, så modigt, strångt, helt okej okay, alltså. Mm. Och så säger du tack, härligt. Så nu ska ni överdriva lite samma sak ni gjorde och fortsätta att förklara varför ni tycker det är helt okej okay. En gång till mot varandra, bara två. Så, nu ser jag ju också, jag hade inte med Alnarp på bild innan, men hej Alnarp, grymt, jag ser att ni också är med och kör, super. Det här är helt fantastiskt, vart har jag kommit? Framtiden är här. sista gången ni ska göra det här, vill du komma upp Alice? Alltså, hej, jag ser att du har långt brunt hår och jag måste bara säga att wow! Alltså för så här, 3 år sedan hade jag ju liksom aldrig tänkt att det skulle kunna vara möjligt att jag skulle träffa någon som hade långt brunt hår. Men alltså nu, jag känner jättemånga som har det och det är liksom, ja, jag har börjat acceptera det här nu. Och det, liksom, det känns helt okej och det är jättemodig som liksom går runt med det här långa bruna håret. Jag vill bara ge dig cred till det och säga att jag tycker att det är helt okej oavsett vad alla andra säger. Mm. Yes, då ska ni göra det igen. Kör, sista gången. Överdriv lux. Thank you.
Ja, jag tror att ni börjar bli klara. Hur kändes det här då? Lite löjligt, tyckte ni andra? Man pappar inte när man fick höra. Vad var frågan om det? Vill du ha Micke där också? Ja, att man vill liksom framstå att jag tycker man bekräftar att man lite grann att man haft en fördom, och sen ska man visa att jag tycker inte visa att det, nu tappar jag. Ja, men man har haft en fördom som man visar nu att nu tycker jag att det är okej, nu har jag kommit över min fördom ungefär så. Utan att säga att jag har haft en fördom, men man inser att det har, man måste överbekräfta. Ja. Och det här handlar om tolerans. Och tolerans, eller att vara tolerant och tolerera saker och ting, det är ju ett ord som används ganska ofta fortfarande som någonting positivt. Alltså vi ska liksom vara toleranta mot varandra. Och ofta så kan det till och med stå som värdeord i liksom olika organisationers liksom lika behandlingsplaner och sånt där. Men tolerans är för mig det värsta jag vet. Alltså tolerant är exakt det som händer nu. Att jag tar min makten att tolerera någon annan människa. Jag tycker att det är helt okej att du är homosexuell. Jag känner flera stycken som homosexuella. Jag tycker att det är helt okej att du bor i Sverige och är svart. Jag känner flera stycken. Alltså ni hör ju. Liksom. Det är toleransperspektivet. Det är alltid utifrån att man tillhör en norm. Och att man har makt att tolerera en annan människa. Det behöver inte betyda att man på något sätt inte har kommit över sina fördomar. Det visar mer att man inte har det. Att man sätter sig på en högast och en maktposition. Och tar sig rätten att tolerera en annan människa. Och det här jag menar någonstans att rikta strålkastarna inåt istället för utåt. När vi snackar om normkritik och normkreativitet. Att vem är jag egentligen att säga det här? Jag vill visa på maktperspektivet kopplat till tolerans. Och ofta så kan vi jobba med lika behandling ur ett tolerant perspektiv. Och det är någonting vi måste komma ifrån. Är min skärm med oss? Så himla. Och det kan ju också vara svårt när man själv tillhör en norm att se olika saker. Alltså jag skulle nog ganska... Hur mycket jag än pluggar in på det och känner mig att jag är liksom en aktiv antirasist så har jag jättesvårt att se de här finliriga grejerna som är liksom jättediskriminerande. Och det finns det till och med en sajt, Univlik sitter jag, Kalla om rasism på högskolan, där folk skriver in berättelser om saker och ting anonymt som man har sett i universitetet. Det kan handla om litteratur, det kan handla om vad lärare säger, det kan handla om olika fester och så vidare. Man ska liksom läcka ut alla de här sakerna som finns runt om i landet och lära av varandra. Och sådana här saker är jättebra att kolla upp och se. Okej, det kanske finns hos oss också. Det kanske till och med är saker som ligger där som har hänt här på SLU någonstans. Jag hittade också en annan sida. Ett annat universitet är möjligt.blogg.lu.se. Som är helt nystartad. Varför finns den här bloggen? Och det är en person på Lunds universitet som har startat den här. Och att projektet är att intervjua, ha en intervjuserie i bloggform. Att genom intervjuerna så får vi syn på en del av de viktiga insatser som vi gör. Ofta är det dolda. Så visa på bra saker som existerar. Och hur man kan jobba med normkritik, med jämställdhet och mångfald inom universitetet. Och jag antar att det finns ännu fler sådana här. Det här fick jag som tips när jag gick ut i mina nätverk och kollade. Vad finns det? Vad görs det? Hur kan vi lära av varandra? För ofta så finns det ju liksom lösningar och idéer på andra universitet. Men man är dålig på att omvärldsbevaka och sträcka ut en hand och se. Så det ligger redan två olika intervjuer uppe. Den startade ungefär för en månad sedan. Men det var det om bakgrunden. Nu ska jag gå in på vår metod, jämställdhetseffekten. Som bygger på 8 steg. Som är framtagna. Först testade jag dem i skateboardkulturen där det handlade om att jobba med för jämställdhet och inkludering där. Då såg det inte alls ut så här. Sen har vi jobbat nu i 5 år med att omvärldsbevaka och se verksamheter som når målgrupper andra missar inom samma sektor. Och hittat metoder som andra inte har hittat. Vi har intervjuat målgrupper som står utanför, som känner sig exkluderade, som är exkluderade från olika områden. Och vi har själv... testat metoden själv och alla de här stegen och se, är det här eller andra saker som krävs. Det är levande steg, men än så länge, nu har det varit så här i 2 år. Och det första steget är värdegrund, det andra är hinder, det tredje är gemenskap, det fjärde är förebilder, det femte är riktade satsningar, det sjätte är marknadsföring, det sjunde är samarbete och det sista, 8:e är långsiktighet.
För ofta när vi pratar om jämställdhet så kan det vara så här, hur vi rekryterar eller vilka vi sätter på bilder eller att vi har en värdegrund som är levande. Men vi kanske inte tänker att samarbete är en del av det här. Vi kanske inte tänker på hinderspaning eller hur gemenskap kan vara en del av det. Så vi försöker liksom komma in på den här frågan på olika vinklar. Nu kommer jag liksom göra en väldigt snabb och kort genomgång efter ni har gapat stort. Gapar ni där också? Skara och Alnar på. Härligt. Värdegrund, om man slår upp det i Nationalencyklopedin så står det att det är de grundläggande värderingarna som formar en individ eller verksamhetsnormer och handlingar. Det här är ett ganska uttjatat begrepp, i alla fall inom just skolvärlden med värdegrund. Men jag tycker fortfarande att det måste börja med värdegrunden. Det måste börja med den gemensamma värdegrunden. Vad är det vi vill? Var ska vi? Men jag tyckte inte att det där sa så mycket. Så jag grottade runt rätt mycket kring värdegrund och hittade en film som heter Visionens makt från Kunskapsmedia AB. Och där sa de att en värdegrund utan handling är bara en dröm. En handling utan värdegrund är enbart ett tidsfördriv. Men en värdegrund i kombination med handling kan däremot förändra världen. Och det är just det här som jag berättade om när chefen tog upp då och blåste av den här jämställdhetspolicyn eller planen från 98. Eller så är den gjord igår, men den ligger på undersida, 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 undersida på någon sajt och ingen har kommit i kontakt med den. Då blir det bara en dröm. För man har ingen aning om hur man gör det i praktiken. Sen hittar jag också att träffa på jättemycket verksamheter som gör skitbra saker. Som verkligen når målgrupper och jobbar jättenom kreativt och liksom... Men det är olika eldsjälar som det här bygger på. Som brinner för det här och som gör det här. Och om de slutar i kåren eller om de går på föräldraledighet och inte längre jobbar i universitetet. Eller om de bränner ut sig, inte heller helt ovanligt när man får de här sakerna på sina axlar. Så försvinner ju allting om det inte finns kopplat till den nedskrivna värdegrunden. Jag hoppar den. Här på, i kåren på... SLU står i kåren ska verka för att alla studenter ska känna sig välkomna till kåren och SLU. Att studenterna på SLU får en fysisk, psykisk och social bra studietid. Att lika behandling och mångfald eftersträvas på alla nivåer. Att skapa en positiv studiesocial miljö som är tillgänglig för alla studenter. Att vara öppen för alla typer av verksamheter som stämmer överens med kårens vision och stadgar. Att föra kårens traditioner vidare och vid behov utveckla och förbättra dem. Kårpolicyn. Sen nu kollar jag runt lite grann snabbt också och hittade den här också på en av undersidorna. Med begreppet lika villkor avses här alla anställda studenter och sökande ska ges lika villkor oavsett kön, sexuell läggning, könsöverskridande identitet eller uttryck, funktionshinder, etnisk ursprung, religion eller annan trosuppfattning eller ålder. Och sen vilka åtgärder som ska göras då. Så bland annat så finns det då att bjuda in föreläsare av båda könen. Och det är den här lilla missen man ofta gör. Alltså det här är verkligen inte bara er och det här är inte att hänga ut SLU på något sätt. Utan man pratar först om hur viktigt det är att prata om könsöverskridande identitet. Och sen så pratar man om båda könen som att kön är en binär uppdelning. Att det finns två kön. Och det är där vi ofta hamnar. Att vi kan rabbla allting som står liksom i diskrimineringsgrunderna. Men sen kanske det inte följer med hela vägen. Och det är liksom... Det är att lära sig de här sakerna. Det är okej att kliva i klaveret. Men vi måste också våga kolla i det här och våga ta i det och se. Hur kan vi göra då? Om vi inte kan det här med könsöverskridande identitet eller uttryck. Hur ska vi göra då? Kan vi ta in organisationer som kan det här och hjälpa oss? Hur ska vi göra? Vad kan man skriva? Jo, men att vi ska ha en bra bredd av alla oavsett kön till exempel. Eller hur uttrycker vi oss så det inte blir fel? Och hur gör vi det också i realiteten så det inte bara blir ett ord att vi ska göra det? Hur får vi personer som inte räknar sig till cis, man eller kvinna till exempel? Så tips kring värdegrund är att jobba fram den tillsammans. Alltså om det finns en värdegrund nu som existerar så måste den ut och vi måste få människor att diskutera vad innebär det här egentligen för oss. I kåren, i de olika ledningarna, ner till studenternas, liksom, i klassrummen så att man kan leva dem också. Jag hade en workshop med en festival som heter We Are Stockholm för detta Ugn och Lotta-festivalen. Och då höll de på där och så skulle de göra, de hade ingen värdegrund så jag skulle hjälpa dem att ta fram det. Så började det kastas upp lite ord, vi ska vara en rebellisk och normbrytande festival som, och så kom det massa... Och det ställde sig säkerhetsvakten upp och sa att ska absolut inte ha rebellisk. Alltså jag jobbar som säkerhetsvakt. Vet ni vad det innebär för mig? Ja, okej, så här, tog bort rebellisk och så jobbar de vidare. Och sen på slutet av dagen när den börjar bli klar
så ställer sig den här säkerhetsvakten upp och säger så här, men ja, jag börjar bli nöjd nu, men vi måste göra mer rebellisk också för att den ska bli klar. Då hade det fallit in i henne, vad innebär rebellisk egentligen för dem? Och det är det, vad betyder mångfald för dig och för dig och för dig? Det är helt olika, för någon är det etnisk mångfald, för någon är det bara samma som jämlikhet. Vad är det för någonting? Vad menar vi med de här fina orden? Och då måste vi jobba med dem också. Att hitta metoder för att hålla den synlig och uppdaterad och aktuell. Det kan inte bara ligga undersida, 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 utan vi måste också trycka upp den, göra den synlig och tydlig på affischer som är formgivna, så de sitter uppe på anslagstavlorna, förenklade, inplastade på toaletterna på insidan, att prata om dem i klassrummen. Det ska inte vara att man måste liksom sitta i någon typ av organ för att få tillgång till det här, utan det ska vara någonting som alla vet vad det är. Hellre ha kortare och tydligt än att ha de här långa, långa, långa fina orden som bara 10 personer är till och kan jobba efter. Och att man såklart måste ha mål och delmål så man vet hur når vi det här då. Ni har åtgärder kan jag säga kopplat till dem. Och det är just det man måste jobba med. Vad är det vi ska göra för att nå det här då? Och kanske är så att vi hinner göra kopplat till de här problembilderna hinner vi ta tag i år och göra det riktigt bra. Och sen nästa år får vi ta de här grejerna och göra det riktigt bra. Att utvärdera, revidera och hålla det levande. Alltså att hela tiden se att det måste, varje år måste det här uppdateras. För det här är ett fält som hela tiden förändras. Jag pratade med SFQ, heter den där ute, va? SFQ-föreningen. Och så började vi prata om att det står alltid HBTQ och jag säger det och det står överallt. Och HBTQ är idag HBTQIA. Det står inte mer någonstans ofta. Vi pratar ofta om det, men det är det som innebär att det förändras hela tiden. Alltså inte gender och sexuell, det byggs på hela tiden. Och att det är ett fält som kommer fortsätta göra det. Tolerans var superbra. Det var en jättefå som kritiserade det för 5-10 år sedan. Men idag är det ganska få som använder det begreppet och jobbar utifrån det. Och att det inte förvara det här utanför dokumentet. Det måste vara en del av andra dokument. Har vi i organisationer finns det ju verksamhetsplaner eller stora mål för vart vi ska. Det ska vara en del av det. Det ska inte vara det här fluffiga utanför. Det här är någonting som är obligatoriskt som ska göras. Och diskutera också internt, hur gör vi det om någon bryter mot det här? Vad finns det att göra då? Hur pratar vi om det? Vet alla om det? Om man inte vet om det bryter mot det, vad händer då? Vet man om det bryter mot det, vad gör vi då? Och fira framgång när man har kommit någonstans och lyckats förändra saker och ting. Men sluta inte arbeta, det får inte vara tomteblås. Nu hade vi ett HBTQIA-år och sen så var vi klara med det. Så har vi gjort jättebra saker under det här året och sen så är det slut. Steg 2. Hinder. Hos oss är alla välkomna. Det var det vi pratade om. Är det på pappret eller är det i praktiken? Det kommer alltid finnas osynliga och synliga hinder som gör att människor kommer ha svårt att söka sig hit, som kommer ha svårt att stanna kvar och utvecklas på samma sätt som alla andra. Och där är det som jag var inne på tidigare, att är man med i en viss norm så kommer man ha svårt att se de här olika hindren. Så använd många olika människor som är med och hinderspanar, många ögon så vi kan se att någon annan tänker att ja, men det är superviktigt att vi översätter till flerspråk än engelska. Eller det är jätteviktigt att vi funderar över storleken på grupperna i klassrummen utifrån olika neuropsykiatriska funktionsnedsättningar. Eller någon tredje kommer på den geniala idén att göra sådana jättegoda kakor så att fler kan käka på fikan. Liksom. Och det är just det man ser när man använder många olika ögon. Och där kan man utgå från diskrimineringsgrunderna. Men inte stanna där utan också fundera över vad finns det för andra typer av normskav och maktförhållanden på universitetet. Termer till exempel. Alltså det är ju, universitetet är ju bäst på det att använda superexkluderande termer. Så kommer man in som ny så är det ju helt absurt svårt att veta vad saker och ting är. Hur kan man göra det enkelt? Jättebra såg jag i en av era böcker ni hade här ute, ordlistor. Där man översätter och förklarar vad saker och ting är när man kommer som ny. Att jobba med att inte förutsätta att någon förstår vad saker och ting är. Fundera också vem man utgår från. Jag såg att man kunde, ni har skrivit ansöka om ledighet utifrån vilken olika trosuppfattning man har. Det fanns också med i en av era planer när jag surfade runt på åtgärder utifrån vilken religion och tro du har. Men det står också att man ska kunna inte lägga särskilt många prov och så vidare under vissa kristna högtider. Alltså det var under jul och nyår. Men tänker man på samma sak under Ramadan eller andra saker, utgår vi från en kristen värdegrund eller en kristen tro när vi planerar utifrån det? Att se över språket vi är inne på. Och är det så att det är människor som inte är kvar i, alltså som slutar? Ofta så är det så att jag till exempel när jag jobbade med
min förening Skate Girl i Umeå, så var det jättemånga som kom på läger och sen så kom de inte längre på träningen efteråt. Jag förstod inte varför de inte fortsatte att komma liksom, efter de hade funnit sitt stora intresse. Och då började jag skriva till folk på sociala medier. Så här, vi saknar dig, varför kommer du inte på träningen? Någon sa att ja, men jag, inte, liksom, jag fyller år om 3 månader och då får jag själva brädan. Och sen är det jul om 9 månader och då kanske jag får tryckarna och julen. Så jag kan vara med om 9-10 månader då. Någon annan hade inte råd att ta sig dit. Någon tredje hade inte råd med terminsavgiften och så vidare. Och jag förstod att det handlade om ekonomi. Det var inte bara min första... Jag tänkte ju att så, här, men så är det med folk. De hittar något nytt och så försvinner de och så vidare. Ofta är det inte det. Det finns ofta anledningar varför folk hoppar av. Och där kan man i det fallet vara ekonomi. Men det kanske finns jättemycket att hämta av studenter som har droppat av. Varför slutade ni på SLU? Och ta den kontakten. Och försöka skapa en trygghet så att människor kan berätta det också. Och när man funderar över hinder så kan man ju bara börja kasta upp, låta människor kasta upp. Det här är jag som har hittat på inför idag. Förebilder, alkohol, jargong, talartid, aktiviteter, lokaler, möten, utskott. Det här vet ni bättre än mig som är i den här verkligheten. Men när ni ska hinderspana, kasta upp saker där det kan finnas hinder. Och börja grotta i de områdena. Ja, men vad kan det vara kopplat till lokaler som kan vara exkluderande? Vad kan det vara kopplat till våra sociala aktiviteter och kårhuset till exempel som kan vara exkluderande? Jag sa att det skulle gå fort på de här stegen. Jag vet att så här sitter det någon och antecknar på engelska. Jag översätter allting svårt. Vi kör på ändå så jag hinner. Steg 3, gemenskap. Och det kan ju låta jättehärligt. Ofta så är det ju ett använt ju positivt. Man har en trevlig härlig gemenskap. Grejen är bara när vi bygger en superfin gemenskap här inne och vi har liksom hittat ett sätt att prata till varandra och vi kanske träffades här förra veckan och vi har massa saker gemensamt och i kåren, men vissa har varit med skit länge och de som hänger på kårhuset, de har liksom supermycket minnen ihop. Så kommer in en ny där, eller in en ny i den här salen, har ingen aning om våra gemensamma minnen, våran jargong, vad vi pratar om för någonting. Och då är det jättetajt för oss, men det är ju väldigt exkluderande och inte särskilt gemenskapsskapande för de som är på väg in. Så att tänka på hur kan vi bygga trygga gemenskaper som ändå inte stänger för nya. Och här är det jätteviktigt med språket. Hur pratar vi utifrån vi och dem? Så jäkla ofta som jag träffar verksamheter som sitter så här. Ja, men vi har funderat jättemycket på hur vi ska liksom nå de här invandrarna och de här tjejerna, de här killarna, de här homosexuella, de här. Man pratar om grupper som att de inte fanns i rummet. De har ingen aning om vad jag har för sexuell läggning. De har ingen aning om om jag har någon funktionsvariation. Man har ingen aning om vad min tro och religion är eller vad jag identifierar mig för kön. Alltså, en regel är att tänka att alla finns i rummet när vi pratar. Hur ska vi skapa ett bra kårhus så att de av oss som är har olika funktionsvariationer, de av oss som inte är hetero, de av oss som... Alltså, bara jag ändrar ordet från de och vi till de av oss. Så skapar jag en helt annan stämning. Människor finns i rummet. Så jag pratar inte om dem som att det vore någon annanstans. Och sådana saker finns det jättemånga olika exempel på hur vi använder språket för att exkludera. Och ledarna har ett huvudansvar. Och på universitetet finns det ju massa olika ledarpositioner och inofficiella roller. Hur pratar man om det? Kan det vara en student som har gått här genom ett år och fortfarande knappt fått något hej, hur är läget? Att sätta upp det som är regel och standard. Hur gamla vi än blir. Det här börjar jag med att använda när jag utbildade på fritidsgårdar och före grundskolor. Men jag har fattat att det är exakt samma sak på Spotifys ledning eller Convix ledning eller vart jag än är. Alla behöver bli sedda och få det där hejet. Och hur skapar vi att vi faktiskt gör det? Och det är liksom grunden för att känna att man blir sedd. I klassrummet, i kåren, på kårhuset. Bland personalen. Och hur välkomnas nya? Det här Egalia är ett hbtq-häng, homo-, bi-, trans- och queer-häng för ungdomar i Stockholm. Det startade upp för att hbtq-personer upplevde sig exkluderade från fritidsgårdar. Det var en väldigt... det fanns massa normskav och trakasserier som skedde på fritidsgårdarna helt enkelt. Så Egalia startade för att ta fram metoder för att se hur kan vi skapa fritidshäng, fritidsverksamhet för unga som ingår i hbtq-familjen. Utan att vi diskriminerar och exkluderar på olika sätt. Och där bestämde de sig för att de skulle ha så låga trösklar som möjligt. Alltså är du en person som inte har varit där tidigare kan du skicka in ett mejl till Egalia och säga hej, jag tänkte komma förbi ikväll, jag är själv, jag skulle bara vilja se vad det här är. Kan någon möta upp mig i min närmsta tunnelbana?
så får de någon att gå in med. Bara första steget in. När man kommer in så syns det tydligt vart saker och ting existerar, vad som finns där inne. Ledarna har tydliga ledartröjor eller pins eller någonting som man särskiljer och ser vem är jag kan prata med. Alltså jag vet att ni är från kåren, jag kan prata med er, ni har tröjor på er. Annars kanske jag måste gå runt och fråga 10 personer när jag kommer till någon som kommer från kåren till exempel. Man får ett välkomstbrev när man kommer dit. Det här står regalia för, det här kräver vi av dig, det här kan du kräva av oss. Man får en guidad vandring så man får se hela lokalerna. Så att man inte fastnar i första rummet. De har en pronomenrunda varje kväll. Man sätter sig ner och presenterar sig. De som vill vara med. Hej, jag heter Ida. Och jag föredrar att ni använder pronomen hon till mig. Eller om det är hen, eller om det är den, eller det, eller han. Så att vi inte tar fel på varandras pronomen. För felkönningar sker ju hela tiden i samhället utifrån vad vi tror folk har för kön. De har också massa olika trivselregler. Alltså är det till exempel självskadebeteenden har varit väldigt stor i gruppen som har kommit till Legalia. Så då har de regler att om folk har skurit sig nyligt så får de inte visa upp det för andra besökare. Utan bara till personal. Däremot om du håller på att läka så får du visa det. Då får du ha det öppet. För då är du på väg ur ett destruktivt beteende. Medan det är färskt så kan det trigga andra att också börja självskada. Man tvingar inte människor att sitta och fika med varandra för att många har ätstörningar till exempel. Det finns en hel metod i Galia-modellen som man kan kolla upp. De har jobbat väldigt mycket just med gemenskap. Alla finns i rummet. Ta med er det. Fundera över hur kan vi bygga en verksamhet, hur kan vi prata på ett sätt så att alla finns i rummet. Oj, vad segt. Jag tror att det var mycket, jag hör inte er, men jag tror att ni var snabbare. Ja. Skratta, förlåt, nu gjorde jag det här problemet. Jag sa inte vad det stod. Skratta! Nu, det kanske var det som avgjorde det. Så, steg 4. Förebilder. Alltså identifikation. Kan hon... Vad sa du? Jag har en fråga. Ja. Om du går tillbaka till HBTQ-ungdomsgården. Ja. Jag tänker mycket på... Kan det bli exkluderande eller rent utav kanske åldersdiskriminerande att det bara är för ungdomar? Vad definieras som ungdomar i det här fallet? Tänker man någonting? Jag tror att det är utifrån MUCF, alltså Myndigheten för ungdoms- och civilsamhälle som de får stöd av 13-25 som räknas till ungdomar. Jag är inte 100 men jag kan utgå. Jag tror att det är så de gör. Och så är det ju. Det kommer jag komma in på steg 5 med riktade satsningar. Att ibland så är det så att vi bestämmer en viss åldersgrupp eller att vi bestämmer för att det är ett visst kön eller att det här är bara för rasifierade kvinnor till exempel. För att ibland kan vi behöva sluta rum kopplat till ålder eller till kön eller till etnicitet. Men bara man har en tanke med varför. Och fritidshäng har ju också startat utifrån att vi vill ha någonting riktat till ungdomar att göra under en viss tid i livet. Och det finns ju fritidshäng för olika åldrar. Jag önskar att det fanns mer. Vi håller på att jobba med Folkets hus och parker nu till exempel. Och där är det ju alla åldrar. Jag önskar att vi kunde bygga mer åldersöverskridande verksamhet. Men det är ju inte liksom olagligt att bestämma att det är för ett visst kön eller för en viss ålder. Det handlar ofta om statligt stöd, att det bara får vara för vissa åldrar. Däremot så önskar jag att vi kunde ha mer utrymmen som... För jag antar att det finns väldigt många personer som är HBTQ-personer över 25 som också skulle vilja ha ett häng där man får träffa andra inom den familjen. Var det svar på frågan? Ja, tack. Bra, ja, bra. Jag var svart kommer jag rösten ifrån. Jag har inte lärt mig det systemet än. Förebilder är nästa. Och jag var inne på det, identifiering. Alltså, vem som gör vad, vem jag kan ha som förebild, vem jag kan titta efter och se att jag skulle vilja göra som den. Vi utgår ganska mycket fortfarande tyvärr utifrån att vi hittar någon typ av identifikation. Det kan vara kön, det kan vara ålder, det kan vara hudfärg, det kan vara könsidentitet, sexuell läggning, funktionsvariation. Och där är det viktigt att vi tänker på det. Vilka är ute och representerar SLU till exempel på olika, när man ska få in nya studenter kopplat till olika program och linjer? För det kommer att avspegla sig. Cleo här, den här rapartisten som också jag startade Fatta, hon blev anlitad för att hålla en rapworkshop för tjejer på ett musik- och danshus. Det var två män som jobbade där och de sa till henne att ja, vi kommer sköta rekryteringen och sen så får du hålla kursen. Och sa hon, okej, är det inte bättre att jag sköter rekryteringen också? Jag tror det går smidigare. Nej, men det fixar vi liksom, vi har kontakterna här i stan. Så de höll på ett halvår med att försöka få människor att anmäla sig till den här rapkursen. Det var rapkurser för de som identifierar sig som tjejer. Och kom tillbaka efter halvår och sa att nej, tyvärr, det fanns inga tjejer som ville rappa alltså.
Hon sa, men jag håller ju de här kurserna överallt i hela Sverige. Så vad, det brukar inte vara något problem. Skulle inte ni kunna arvodera mig en halvdag eller heldag så jag kunde gå ut och liksom fylla listan? Och de typ skrattade åt henne. Så här, ja, lycka till, vi har verkligen försökt. Men hon fick göra det i alla fall och kom tillbaka efter en halvdag och hade den här listan fylld. Hon hade stått i korridorerna och mött de här tjejerna och kunnat få den här identifikationen. Men kom igen, jag som ska vara ledaren, vi skriver bara en bar här så kan du testa och så vidare. Och den blev fylld. Jag tror att det är superviktigt att vi funderar över vilka är det som frontar oss i olika sammanhang kommer också avgöra vilka vi når. Att fundera över det på alla olika nivåer. Ni såg ju liksom hur det var med statistiken, liksom, eller så här var det ju. På olika positioner inom universitetet. Det kommer också avgöra jättemycket om jag vill söka mig till olika typer av nivåer. Är det bara män där så kommer jag inte vilja det. Är det bara kvinnor som syns och går på en linje så kommer det vara många män som inte känner sig särskilt manade att söka. Och är det så att man kanske ska in föreläsare också? Ni pratar om att man vill nå båda kön. Och kanske ni, om ni ändrar det framöver då, att man vill nå alla oavsett kön. Och man kanske vill ha folk som är icke-binära, som inte är cis, alltså transpersoner som föreläsare eller så som man tar in. Så kanske man tänker att vi hittar inte någon i vår lilla kopp. Vi har kollat och liksom, vi känner inga som kan prata om det här som inte är en vit man i 50-årsåldern eller en 30-årig kvinna, som i det här fallet jag. Då kan man gå ut på rättviseförmedlingen.se eller på deras Facebook. De är över 70 000 personer som förmedlar människor som vi tror inte finns. Så de går ut, man kan skriva en förfrågan, de går ut på sin Facebook. 70 000 personer är med och tipsar om de här människorna som man tror inte finns. De har gjort det 5 år och de har aldrig misslyckats med en enda utlysning. Så människor finns, bara inte i våra lilla burk av människor och kontakter. Det finns också sammanställda listor på rättviseförmedlingen.se av alla utlysningar som har gjorts. Så man kan börja kolla där. Och det handlar inte bara om kön, det handlar om alla diskrimineringsgrunder. Steg 5 är riktade satsningar. Och det gör man ju för att man vill synliggöra att vi vill nå fler än de vi har idag. Alltså just Skategirl som jag startade var en riktad satsning. Man måste bara bestämma sig först för att vi ska acceptera att det finns visst människor som vill. Man ska aldrig acceptera citat, argument som det finns inga som vill eller kan eller som är intresserade av det här programmet eller var med i kåren. Utan de som kommer är de som vill. Ofta så är det absolut inte så som jag var inne på tidigare. Men man måste se sina egna hinder. Man måste också ställa sig frågan när man gör en riktad satsning. Vad är syftet och vad ska det leda till? Alltså jag är så provocerad över det här kvinnliga nätverket man har överallt inom näringslivet. Det är inte så att kvinnor är mindre utbildade än män. Eller icke-män överhuvudtaget är inte mindre utbildade än män. Men samtidigt så är det så att vi ska ha nätverk. När jag frågar då de här företagen, hur kommer det sig? Varför ska ni ha liksom kvinnligt nätverk? Vad ska de lära sig där då? Ja, men vi ska prata lite grann om hur det är med hur de känner att vara i det här företaget. Om härskartekniker och liksom allt det där. Så, men är det inte då att ni ska ha ett manligt nätverk som ska prata om det är då att det är en manlig norm som sätter de här liksom, normerna och använder de här härskarteknikerna? Ska kvinnorna då sitta i ett nätverk och lära sig att bemöta dem? Men inte tvärtom fokus. Varför har vi riktade satsningar? Eller tjejgrupper på fritidsgårdar där man får lära sig att sminka sig och fixa naglarna och se på film och så vidare. Vad var syftet att vi hade en tjejgrupp? Jo, men att de inte bara skulle äga soffan utan kunna nyttja hela fritidsgården. Okej, okay, men nu sitter de och gör alla aktiviteter i sofforna och pratar om relationer. Och man har övningar, bygg din drömkille. Var det en fritidsgård jag jobbar på? Hade en tjejgrupp det, men utgick från att alla var hetero. Ja, vad är det egentligen? Liksom? Är det kanske att killarna ska ha en riktad satsning och sitta i sofforna och prata om relationer och känslor och äga sofforna ett tag och tjejerna ska då få vara på den övriga? Och målet när man har riktade satsningar är ju att det ska spela ut sitt syfte. Och då måste man också ha en plan för hur när vi gör det här så att vi inte segregerar. Nu ska ni få se en film kopplat till nästa steg. Vi ser om det funkar. Så. Funkar ljudet? Ja. Jag vill göra en blålig morgon på orkirröj, det? Ja, fuff.
Jose Maria Rodrigo. Det är så att du har hus. Ja, som ni såg så är både språk och bilder viktiga i marknadsföringen för att nå nya målgrupper. Vi måste också tänka på vad de olika personerna gör på bilderna. Vilka framställer vi som aktiva och vilka som passiva till exempel? Fast den viktigaste poängen är väl att de bara annonserar det på universitetet. Då får ju bara de som redan är studenter se affischen. När jag pluggade var det många som kom från arbetarklasshem och som ändå blev akademiker. Det handlar ju om ens vilja. Man måste vilja. Fast så är det ju inte. Alltså, om valet är helt fritt, varför är det ändå så många fler medelklasspersoner på universitetet? Ja, du har en viktig poäng där. Man måste vilja. Nej, vänta lite här nu. Om du ser till de enskilda personerna i vår omgivning så ser du bara de individuella berättelserna. Men när du zoomar ut till ett större perspektiv så bildas det en struktur. Just det. Det här är en av 8 kortfilmer som vi har tagit fram som ni kan hitta på crossingborders.se kopplat till alla de här olika stegen. Alla är tyvärr inte exempel från universitetet, det är en blandning. Men det där var det. Och det finns också diskussionspunkter till varje film som ni kan använda och se i klassrummen eller i kåren eller var ni nu befinner er. Eller själva hemma. Marknadsföring. Det offentliga rummet är fullt av uppmaningar och information hela tiden. Vi måste sålla hela tiden. Vi kan inte ta in allting. Och vi går ganska mycket på olika typer av symboler och identifikation och kodning. Och den som gör marknadsföringen har jättestor makt. Den som sitter sig och gör en inbjudan till någonting som ett sånt här event eller vad det är. Min chef sa en gång till mig, min chef på en ungdomshus som jag jobbar på sa en gång till mig att vet du Ida, har du kollat liksom på din... På dig själv, på din marknadsföring och på de som kommer på dina aktiviteter. Ser du någon röd tråd? Nej, vad menar du? Ja, så skulle du kunna vara en affisch, så skulle du vara den affischen. Och det är bara en massa minidor som kommer på dina event. Ja, just det fan. Det ser jag ju ganska tydligt. Man sätter jättemycket sin prägel. Vad man använder för typsnitt och färger och former och bildspråk och hur man tilltalar och så vidare. Så kommer det alltid lockas till olika typer av målgrupper. Så använd flera personer som är med och gör marknadsföring och titta på det. Vem talar det till? Vad säger vi här egentligen? Använder man samma kanaler så når man också hela tiden nya samma målgrupper. Bara marknadsför man bara på universitetet eller närliggande miljöer där man tror att studenter, nyblivna studenter kommer vara. Så kommer man nå samma, kanske då som det var i filmen medelklassstudenter. Vi brukar säga fråga, vad använder ni för kommunikationskanaler? Då får vi höra. Ja, men vi använder liksom det finns ett nyhetsbrev, vi har hemsidan och vi använder affischeringstavlor. Och nu har vi faktiskt skaffat Facebook också. Okej, använder ni de kanalerna oavsett vad ni liksom ska komma ut med för information och till vilken målgrupp? Liksom? Ja, det är helt fastslaget vilka kanaler vi använder. Men om ni vill nå till exempel nyanlända tjejer nu till exempel som ni hade brist på. Tror ni att de har signat upp på ert nyhetsbrev eller ofta surfar in på er hemsida eller är de med på er Facebook eller befinner de sig här i närområdet på universitetet? Nej, just det. Vill man ha nya målgrupper måste man tänka ut nya kanaler. Och marknadsföring är mer än affischer, men jag tänkte ta några exempel ändå för att synliggöra. Vi pratar ju ofta om att det ska vara liksom representation. Här har vi ju då 2 tjejer som sitter längst fram och där är en kille där uppe och en kille där bak. Det är ett skateläger som har ju lika många då av killar och tjejer på den här affischen. Men jag vet inte om jag skulle vilja gå på det här om jag tänkte om jag var tjej och såg den här affischen att jag skulle vara med och skata, utan det här skulle mer vara att jag skulle komma dit och kolla på dem som skatar och käka glass.
Alltså vem gör vad, oavsett om vi räknar ansikten. Eller det här parkourförening som hade jätteproblem med att förlit tjejer, fast de jobbade superhårt med liksom förebilder och samarbeten. Och de liksom hade i värdegrunden satt att de skulle nå 60% tjejer. Vanligtvis är det tvärtom, att man ska nå 40% tjejer då. Varje söndag mellan 12 till 2 könsblandade träningar för alla oavsett kön. Det enda ändringen de gjorde, för det de upptäckte var att ingen tjej syntes någonstans utåt. Inte på Facebook, inte på deras hemsida, inte på någon affisch, inte på någon folder, ingenstans. Så de gjorde en liten ändring och satte Sara, som är en av deras kvinnliga tränare, längst fram på affischen och Jocke där bakom. När den här kom ut så började killarna från föreningen ringa till styrelsen och säga, men har söndagen blivit en tjejtid? Massa nya tjejer tillkom, och där och då förstod styrelsen att shit, vadå, om killarna börjar ifrågasätta om det här är en tjejtid för att Sara, som de tränar med varje söndag på affischen, hur ska då tjejerna förstå att det här är någonting för dem? Eller den här bilden som Artex, som jobbar, en förening som jobbar med jämställdhet och teknik, skulle ha en kurs i att bygga hemsidor och använda den här damen i sin marknadsföring. Det gav 3 positiva effekter. Det första var att den fick spridning. Liksom. Folk såg den, den delades. Liksom. Det andra var att äldre kvinnor anmälde sig för första gången. De trodde att det var en riktad kurs till dem. Och det tredje mest intressanta var att en annan förening som också jobbar med just jämställdhet och teknik och bygga hemsidor och så, ringde då till den här föreningen och sa att så här, ja, men fasen, för det var mycket media på det här. Så här, vad intressant att ni med era normbrytande marknadsföring nådde en så bred målgrupp, medan vi med våra neutrala marknadsföring alltid nå samma målgrupp, alltså typ killar mellan 16 och 18 som snusar och dricker energidryck. Typ. Hur kommer det sig? Men vad menar ni med att ni har neutral marknadsföring? Ja, men vi sätter inget kön, liksom inga bilder så på någon på affischen, utan vi bara skriver vad kursen handlar om och sådär. Så kollar de igenom deras marknadsföring och allt från färg, form, typsnitt, vilka namn på ledarna som såklart var män då, vilka lokaler det var, hur man beskrev kursen. Superkönat. Det finns ingenting som är neutral marknadsföring. Infrastruktur eller samhällsbyggnad, vad vi benämner där, kommer också, vem vi sätter på marknadsföringen som ni såg i filmen här innan, det kommer påverka. Eller i Malmö där de hade vaktmästarna, alla 90% av alla vaktmästare på deras fritidsanläggningar var män. Så började de fundera, varför är det bara män som är vaktmästare här egentligen? Jag vet inte, för det handlar ju liksom, det är ett så här socialt yrke, du ska möta folk och så här. Det brukar ju vara vanligtvis kvinnor som jobbar med de yrkena. Och så kollar de igenom annonsen. Det första punkten stod att de skulle kunna köra ismaskin. Hur många har kört ismaskin i sitt liv? Hur många tror sig kunna köra det? Liksom? Så de ändrade det och tog inte med det, för det får man lära sig ändå. Och pratade just om det här med personlig kontakt och att man ska jobba med socialt och så vidare. Och då var det nästan bara utslutande icke-män som sökte. Den här Bodyshop, meet Alex, future sports star, prime minister, inventor, entrepreneur and philanthropist. Står det då en vad jag kan avläsa som kille där i en keps. Och så står det under, shown here with her brother Chris. Bredvid. Och det är också till för att provocera och väcka de här tankarna i oss. Så här ser man ju på en gång. Alltså det är klart att jag trodde att Alex var liksom the future sports star, prime minister, den där snubben som spänner musklerna. För att få igång tankarna lite. Så tips. Synliggör dem ni vill nå i bild och text. Och synliggör endast underrepresenterade grupper i sektorer med stora skevheter. För de som ni redan når kommer ändå komma och veta. De behöver inte synas ännu en gång. De vet att de får gå den där kursen eller vara med i kåren. Och fastna inte i gamla tankemönster med vem som ska göra vad. Kommunicera tydligt i text vilka ni riktar er till så att ingen undviker att komma för att den är inte säker på om den får vara med. Alltså är det gratis? Är det för alla oavsett kön? Är det för alla åldrar? Krävs det inga förkunskaper? Var det nu än är, skriv ut det så man slipper fundera själv. Är det tillgänglighetsanpassat? Skriv det. Utgå inte från att de ni vill nå förstår termer och begrepp som är självklara för er. Ett studieförbund bjöd in till en PA-workshop. 50% av de som kom skulle gå personaladministration. 50% skulle gå just ljud-PA-anläggning workshop. Tänk strategiskt kring vilka som representerar er utåt. Det pratade jag om. För identifiering spelar roll. Sprid er marknadsföring i olika kanaler med särskilt fokus där ni har svårighet att nå finns. Det kan handla om olika Facebookgrupper. Det kan handla om att hitta andra samarbetspartners som sprider åt er.
Näst sista, samarbete. Vi lever i någon typ av konkurrenssamhälle där vi liksom inte ser eller förstår. Vi ser varandra som konkurrenter, till och med mellan universitet och kårer, mellan liknande. Jag hade en utbildning i för massa fritidsgårdar i samma kommun i söndags. Så då frågade jag, hade en övning, era mest oväntade samarbetspartners. Och då sa de, andra fritidsgårdar var det en som sa. Det är de mest oväntade samarbetspartnerserna. Ofta så är det så. Alltså till och med de som är liksom självklara för oss att samarbeta med ser vi som konkurrenter eller förstår inte att vi kan lära av och lära dem. Och det handlar ju om att få inspiration och erfarenheter och få nya perspektiv. Lära av sina fails och sina uppgångar och saker man har gjort. Och nå nya kontakter. Varandras målgrupper. Och här tänker jag, det är inom tech, IT-företagen och teknikföretagen gick samman för att ta just gemensamma krafttag kring jämställdhet och inkludering och kompetens. Och de gjorde en överenskommelse i 3 steg som alla jobbar efter, som de lär och fortbildar varandra mellan IT- och teknikföretagen. För de konkurrerar på många håll, men man kan inte konkurrera när det handlar om att skapa, jobba mer jämställt och mer inkluderande. Så här måste vi våga se, att bjuda med våra metoder, vad vi har lärt oss och lära av andra. Sträck ut tungan! Jag kan inte riktigt se på lillbilden, men jag utgår från att ni gör det där borta också. Jag vill skicka med en brainstormövning till er som ni kan ta med och fundera över. Att först sitta och fundera och skriva ner, vilka är era mest oväntade samarbetspartners? Alltså vilka tror ni för universitetet, för kåren, för era program och så vidare är de mest oväntade samarbetspartnerna? Och sen efter det ska ni komma på en sak som ni ska kunna göra gemensamt med varje verksamhet, person, organisation som ni har skrivit ner. Och det här är en liten mindfuck, för att man tänker så här, men det är klart att jag inte kan komma på någonting med så här, hur Hells Angels kan lära universitetet någonting. Och sen har man skrivit ner så här, men de verkar ju vara extremt jävla bra på det här med liksom ledarskap. Och ja, men det är någonstans att få hjärnan ur spel och börja förstå att det finns där vi inte tror att det finns. För oftast tänker vi så himla nära och inte ens det närmsta ser vi. Så det är ett medskick. Sista steget, för att skapa hållbar förändring. Så krävs det att vi jobbar långsiktigt och strukturerat. Såna här saker, temadagar, inspirationsföreläsningar, det är bara liksom en energikick. Men det kan inte vara någon stomme. Det är ingen check efter jag har varit här, efter de andra fantastiska föreläsarna pratat här idag. Utan det här är liksom, man brukar säga att det är nu det börjar. Och det är någonting som alla är ansvariga för. Alla som jobbar på olika positioner, alla är ansvariga för det här. Det finns inte att det är en som är ansvarig. Det kan vara en som har extra kompetens i frågan. Men det är ingen som är ansvarig för frågan. Hitta tid för att dokumentera och fortbilda varandra. Jag brukar rekommendera skryt och kriskvartar. Att hitta tid för att skryta om saker som har gått bra. Och tid för att krisa om saker och berätta om misslyckanden och felsteg man har gjort. Och våga prata om det så att andra inte behöver gå i samma fälla. Och ta vara på mål och delmål som är kanske kopplat till värdegrunden och ta fram handlingsplaner för det här. Alltså åtgärder har ni. Att hitta system, både för dokumentation, för kunskapsspridning internt, för uppföljning och att se att det här inte är någonting som tar slut utan det kommer fortsätta hela tiden. Och bestämma sig för att det är fantastiskt roligt och inspirerande så är det så att vi kan jobba med det för evigt och det känns mycket roligare också. Nu är klockan 20:30. Det sista jag vill skicka med är att vi har de här 8 kortfilmerna. Vi har också ett test, jhe.nu, där ni kan testa er verksamhet. Jhe.nu. Där ni kan testa er verksamhet utifrån de här 8 stegen. Ni kan testa om ni är med i egna föreningar eller vad det nu är också. Alla kan testa sin verksamhet utifrån det här och se vart brister vi och vart är vi bra. Vad behöver vi förändra? Och sen får man konkreta metoder och lösningar också när man har gjort det testet. Man kan spara ner resultatet och göra det 1 år senare också för att se om man har förbättrats. Man kan göra det en och en i en arbetsgrupp och sen jämföra med varandra och se att så här, jaha, tycker du att vi har en 7:a på värdegrund? Jag tycker vi har en 1:a. Och börja se varför tänker vi olika kring det här för att skapa en diskussion. Hashtag lika villkor. Tack för mig. Tack så jättemycket. Jag antar att jag inte är den enda här som så här kokar inombord så att man vill göra så himla mycket. Man avslutar rätt många så här seminarium att man ska samarbeta. Det säger alla. Så här. Sen händer det inte så jättemycket alltid, men man bara, ni ska samarbeta. Men jag hoppas verkligen att det här har gett någon form av
lite, ja, får man säga, glöd. Så vi kan använda metoden, jämställdhetseffekten. Jag tror verkligen på det. Hela metodboken finns också på vår hemsida med alla tips och checklistor och allting som man kan kolla på. Så vill man veta mer, det här var ju bara ett litet smakprov. Vi utbildar också om man vill ha hela utbildningen. En liten present till dig. Tack för att du kom. Om ni bara är, så är det Uppsala blandningste i babyblått. Fantastiskt. Ja. Jag har ju bott här och saknar Uppsala väldigt mycket, så det är fantastiskt. Ja. Tack för att jag fick komma. Ja, tack. Ja, en applåd. Jag brukar ha det som sista uppdrag. Jag brukar stå applåd så jag säkerställer den biten. Ja, just det, det är bra ifall någon glömmer. Jag tänkte bara, om vi ska se om jag går tillbaka till min lilla, om vi har min PowerPoint här. Här och där. Jag tänker att ni får jättegärna... Ja, okej, okay, den lever sitt liv. Att ni får jättegärna gå in på Slido eller... gå in och försöka, jag har inte min mail här tyvärr, men om ni har kommentarer kring eventet, om ni har idéer, om ni känner liksom, ja, vi vill träffas, prata vidare om det här, så får ni jättegärna höra av er. Och det här spelats in hela eventet så att ni kan använda det till som utbildningsmaterial, och jag hoppas att att ni känner er inspirerade. Mm. Kan jag gå in och svara på den där sliden om det har kommit upp frågor, eller hittar man dit? Ja, det kan du. Annars kan man skicka in då efterhand. Ja, jag kan ta ut lite. Vi kan väl fortsätta kommunicera liksom. Mm. Och vi ser hur det går. Det här är första gången vi använder Slido, eller jag gör det i alla fall. Men ja, tack så mycket för idag. Om det inte är någon som har någonting att tillägga. Och sista grej är bara så här, gör något. Alltså det här man bara, 8 saker, 19 saker per slide. Var ska man börja? Alltså bara gör något. Börja med något. För det farligaste är att tänka att det är för mycket. Var ska man ens börja? Det som det är det första ni kommer på. Sätt er ner, ta upp det, börja göra det. Och när ni är klar med det, börja med nästa grej och med nästa grej. Men gör något. Det är det viktigaste. Om alla gör något händer det jävligt mycket saker. Mm. Tack. Ja. Tack själv. Tack.